befinner jag mig på Maldiverna. Nala Goraido är en av Maldivernas hundratals vackra små öar. Bara ungefär 1,5 kilometer lång och några hundra meter bred. Men täckt av kokospalmer. Och runt om kantad av fina stränder. Korallrevet runt om ön skyddar mot stora vågor. Och innanför revet är det ganska grunt. Som en gigantisk swimmingpool. På ena sidan av ön finns en lång brygga med water bungalows man kan bo i. Det är en brygga på stolpar mitt i vattnet och så finns det beach bungalows byggda under palmerna vid stranden. På andra sidan av ön finns även en jättefin swimmingpool med sötvatten. När man kommer fram slås man av att det är så vackert och varmt, så det första man vill göra är att kasta sig i det turkosa havet. Men solen är väldigt stark. Därför är det viktigt att skydda sig så att man inte blir bränd. Vi bodde i en water bungalow med egen badstege direkt ner i vattnet. Solnedgångarna i horisonten var väldigt vackra på verandan. Maldiverna är väldigt vackert och stranden är fin och palmerna. Maldiverna är ju känd för att det är väldigt fint. Men så finns det ju några saker som är ganska onödiga. Massa dataspel, gymmet inomhus. Ett båtkross. Men så finns det ju såklart väldigt roliga saker här på Maldiverna också. Minigolf. På Nala Goraido finns tusentals palmer som ger kokosnötter. Men det finns även bananskog. Och mangoträd. Och en träkoj jag klätt upp i. Det finns inte så mycket vilda djur som i Afrika, men det finns fåglar, bland annat ganska orädda hägrar. Det finns även rätt många fruit bats, flyghundar. Det finns inga termiter, men däremot eremitkräftor som bär omkring på sina fina snäckskal. Och det har klor. Ja, det här är jätteläskigt. Ja, det nyper. Så, här på Maldiven är det väldigt vackert. Men det som kanske är vackrast av allt, det är nedanför vattenytan. Häng med till fiskarnas värld. Om du ska till Maldiverna så glöm inte att ta med cyklop och snorkel. För att simma omkring här i det varma klara vattnet och titta på alla fiskar i alla möjliga otroligt vackra färger och mönster. Det är nog det bästa med hela resan. Men var försiktig. Det finns även såna här. Drakfiskar. Fina att se på, men med farliga gifttaggar. Boxfiskar är intressanta för sin lådformade kropp. Den här sköldpaddan simmade förbi under vårat hus när vi badade där. Krabbor finns det också gott om. Tyvärr förstör vi människor vår planet och på grund av klimatförändringarna har många koraller i tropikerna dött. Men glädjande nog finns också koraller som återhämtar sig och växer. Än finns det mycket liv och i många former. Här är en blått lysande jättemussla. Simmar man ut på lite djupare vatten kan man bland annat få se mer sköldpaddor som den här. Eller hajar som den här. Som tur är var de inte hungriga idag. Den som vill se ännu större fiskar kan ta en båttur utanför korallrevet.
för här lever några riktiga bjässar. Theo, är du beredd att hoppa i om du ser en valhaj eller en manta eller något? Mm. Okej, okay. Nu kör du. Djävulsrockan, eller jättemantan, kan bli mer än 7 meter mellan vingspetsarna. Den här är runt 3-4 meter bred. De är utrustade med en enorm mun som de använder för att fånga in och sila ut de miljontals mikroskopiska djur de lever av, nämligen plankton. Så de är väldigt fredliga och det är ingen fara alls för snorklare som oss. Valhajen kan bli ännu större, uppåt 12 meter lång, och vi mötte flera stycken, även om de vi såg bara var mellan 5 och 7 meter långa. Trots att det är en haj lever den också faktiskt bara av plankton och är helt lugna och fredliga när vi simmar ner till dem. Life is good. Det tyckte vi alla om maliverna. En försmak av paradiset. Mycket bättre än så blir det nog inte. Ja, det var Maldiverna då. Men allting var ju till slut. Även semestern. Så nu är det dags att åka hem. Hej då!